var ju värre på vägen ner. Ja. Vadå, ska du byta? Mm. Nej, du bara kolla. Saker, den blinkade grönt när vi kom. Va? Ja. Så vi får se. För tre. Sexan gjorde jag bara för... Fast det är så inne. Kolla nu noga. Mm. Jag missar det helt. Är du färgblind, eller? Ja, det måste du. Nu fokuserar du som inåt helvete där. Jag märker inget. Men jag märker hela tiden. Du måste vara färdig. Stirra sönder på den där. Får skicka iväg den där. Tryck upp stöp. Gör ner. Oho, originaldörrar. Vi kommer närmare och närmare. Nej. Men vi får se. Dock lite men det var ju den... Ärvd av min sambo som köpte sig någon ny. Men är det som inbyggd pulsmätare? Eller är det... Nej, jag tror man måste ha band. Jag har faktiskt aldrig testat detta.